Här. När jag ska förenkla så ser jag att jag har en tvåa här som gemensam faktor. Så jag börjar med den och så skriver jag parentes. 3 plus H inom en ny parentes upphöjt till 2 Minus 3 i kvadrat. Det är ju då 9 Men jag skriver det som 3 i kvadrat. Sådär, delat med H. Och nu ser jag att jag kan utveckla täljaren med hjälp av konjugatregeln. Så jag låter tvåan stå kvar och så sen så ser jag ju då den ena termen det är ju 3 plus h och den andra den är ju 3 Så jag får parentes här 3 plus h plus 3 ska det ju vara och så blir det 3 plus h minus 3 i nästa genom h. Och här då så får jag två parentes. 3 plus 3, det är 6. Sex, så 6 sex h. Och här då 3 minus 3, de tar ut varandra så jag får h genom h. Så den och den tar ut varandra. Så svaret blir då två parentes 6 plus h.